Strax före klockan 3 på fredags eftermiddagen den 7 april 2017 kör en lastbil i hög hastighet rakt in på Drottninggatan i centrala Stockholm. SOS-operatörerna var de första som nåddes av larmet. Det händer någonting, vi hade en Felix kyrka nu. Det är en kille med rånarluva som körde på. Han körde en stor lastbil. Är det någon som är skadad? Nej, men folk säger att han hade rånarluva på sig. Åh shit, han kör på Drottninggatan! Han kör på Drottninggatan! Vi hade börjat 7 på morgonen och skulle gå hem för dagen. Och sen ropar våran kollega att ni måste komma ner nu. Det är en lastbil som kör över folk på Drottninggatan. SOS 112 inträffat. Första samtalet jag fick in var från en kvinna i en bil som stod på en parallellgata till Drottninggatan. Hej, jag satte bilen vid Hönsborgsskraporna. Jag vet inte vad som hände, men det var väldigt många människor som sprang därifrån och skrek. Vågar man åka dit? Och jag visste inte vad jag skulle säga. Jag började tänka att något hade rasat ner, någon byggnadsställning eller något annat. Samtidigt såg jag ju att kön in på 112 började bli jättelång. Så är 112 inträffat. Och det blir ett terrorbåd på Drottninggatan. Vi jobbar oss på en glasbar. Lastbilen kör över folk. Ni gömmer oss. Först då har jag förstått att det var allvarligt och inte en olycka. Det är en lastbil som har kört på Drottninggatan uppe från backen och rakt ner. Han har redan kört över en massa folk. Han kör, kom upp från Drottninggatbacken och så kör han rakt ner. Det verkar som att folk håller på och skjuter. Att det är någon som skjuter. Vi får in information om att det skjuts på olika platser. Vi får in jättemånga samtal från människor som inte vet vad de ska göra. Det vart en väldigt tryckt stämning i centralen. Åh nej, det ligger en person som ligger uppe blöder här. Precis utanför mig. Åh herregud, herregud. Jag bara satte ner mig och man kände liksom, ja nu gör vi det här. Nu tar vi ner liksom alla samtal. Alla bara körde på. Och det var en häftig känsla där inifrån. För det kändes ändå som om vi hjälpte till liksom, i den här insatsen. Han kör på Drottninggatan med en jävlar. Han kör på Drottninggatan. SOS, det är en ja, hej du. Det är en lastbil som skenar. Alla fokuserade till 110%. Det var konstigt att sitta här jättetrygg i ett bergrum med jättehög säkerhet och veta att några kvarter bort så är folk både otrygga och allvarligt skadade. Efter en timme ungefär så lugnar det ner sig lite med samtalen, för då är ju all blåljuspersonal där. När de slutar ringa från skadeplatsen så började ju anhöriga ringa och fråga om vi visste något om deras anhöriga. Och man försökte liksom hålla det så kort som möjligt för att det ringde ju fler och fler människor hela tiden. Samtidigt som en kollega satt och gav råd till någon med en avsliten kroppsdel så hade en annan kollega någon som hade trillat i hemmet och helt enkelt inte kom upp. Och då var det så tydligt att vi ändå måste upprätthålla hela landets beredskap. Självklart ska den personen också få hjälp. Om något sånt här någonsin händer igen så vill jag vara där igen. För idag gjorde vi det bra.